samarbeta med AB. När det gäller partikongressen hade egentligen då får man frågorna. Och tack för möjligheten att komma hit till Herrljunga. Nästa inslag och så tar vi upp våran distriktsombudsman Micke Andersson på scenen. Och han kommer då att prata om partikongressen 2013. Och alla lägger märke till att han också har en ny skjorta på dagen. Partikongressen, ja. Det var väl egentligen inte det till att börja med, Björkman. Så det var verksamhetsfrågor. Det kom vi överens om att det skulle utgå. Ja. När det gäller partikongressen då, så pågår det just nu omröstningar i våra partidistrikt. Vi har 5 valkretsar. Och vi ska utse 13 ombud som ska representera Norra Älvsborg på partikongressen i Göteborg. Vi har rösträkning den 26 november. Det är ungefär 49 ombud nominerade. Och av de där 49 ska vi utse 13. Och de här 13 då som utses, de representerar ju då valkretsen eller partidistriktet på den här kongressen i Göteborg. De representerar ju inte sin arbetarkommun då, utan det är en delegationsgrupp då som är Norra Älvsborg. Som ihop med övriga delegationsgrupper från Västsverige då ska försöka samordna så att vi försöker få igenom det som då vi tycker är viktigt att få igenom på kongressen. Det är egentligen inte så mycket mer att säga om den här kongressen just nu. Den kommer ju att det är några stora frågor, men då kommer Magdalena givetvis och även LOs vice ordförande att prata om här, tror jag, senare idag. Så det behöver inte sägas mer om partikongressen. Det som är bra den här gången är att den ligger i Göteborg, och det innebär att många fler människor har möjlighet att besöka partikongressen. Och vi kommer ju att på olika sätt ha egna möten där nere och bjuda in folk och träffa lite intressant folk och så. Så vi kan lämna partikongressen där, Björkman, om det är okej. Så tänkte jag ändå ta några grejer, men för att vi var överens så gör jag en liten helmon här då. Jag pratar lite längre än jag tänkte. Vi har 2 saker som pågår just nu som jag tycker ändå ska uppmärksammas. Och det är en utbildning som startade för ungefär en vecka sedan. Det är Ledare 600 som pågår. Det är en utbildning som vänder sig till framtida politiker och fackliga företrädare. Och det är en utbildning som vi har gemensamt med 3 andra partidistrikt. Och det är Maria Willner som håller i den utbildningen tillsammans med Jonny Nilsson hos oss. Och i salen här så ser jag i alla fall 1, 2, 3, 4 stycken som går på utbildning. Kan inte ni resa runt? Får vi se hur många? Oj, det var fler. Oj, och det här, nu vill jag sätta det. Och den här utbildningen pågår då fram till valet 2014. Tanken är ju också att de här 24 deltagarna, att varje arbetarkommun då, tar hand om de här samtidigt nu då som utbildningen pågår. Och att man också under tiden funderar på vilket sätt man ska använda sig av de här personerna i kommande val och efter valet framförallt. Den andra saken som jag tycker också ska uppmärksammas, det är då att vi har ett SSU-distrikt som fungerar nu. Vilket vi då har avvaktat med ett tag. Vi har ju utifrån byggt upp ett kapital så att vi, samtidigt som vi kan ha verksamhet och anställda, så har vi också möjlighet då att kunna göra någonting av de här pengarna vettigt då. Blärta kommer lite senare, men under de här månaderna som ändå har varit nu så har det fungerat väldigt bra. Medelsvärvning har gått jättebra och man har fått igång verksamhet ute i en del kommuner som vi inte hade verksamhet tidigare då. Och nu har vi den här möjligheten fram till valet att använda sig av de här resurserna
och arbeta ännu mer. Så det känns jättebra. Och avslutningsvis också ska jag säga det till er då, att vi kommer att samla distriktsstyrelsen och arbetarkommunernas ordföringarna till en verksamhetskonferens 18-19 januari, där vi då kommer att prata och gå igenom hur vi ska jobba med verksamheten fram till valet 2014. Och ni får möjlighet att på eftermiddagen då, utifrån de här grupperna som finns. Tanken är ju där då att vi ska ta upp lite saker då som är aktuella utifrån verksamhetsfrågor. Hur vi ska jobba med valet och inför valet, kyrkovalet och andra frågor. Ni ser själva gruppindelningen där. Så jag stannar där, Pelle och PG. Om det inte är något så att det finns några frågor eller något sånt. Tack så mycket, och tack så mycket för att jag får vara här. Det är ju så att jag har på många av de retorikkurser jag själv har gått, så har jag alltid fått lära mig att man ska försöka sänka förväntningarna när man ska hålla ett tal. Och helst så ska man snubbla in på scenen, därför att då har publiken väldigt låga förväntningar, och sen kan man jobba hela talet med att bygga upp dem, och sen så tycker man att det är fantastiskt. Jag tajmade inte riktigt det där med att ramla in, så jag gjorde det lite tidigare än just här på scenen. Men nu har ni ju sett att jag har ramlat, så då har ni förhoppningsvis låga förväntningar, och sen kan jag jobba på att bygga upp dem. Jag tycker att, som sagt, så är jag väldigt glad för att vara här. Jag tycker att det är ett väldigt bra initiativ att ha ett höstmöte. Att inte bara träffas en gång om året på våren, när man måste träffas, utan också planera in att ses på hösten för att där ha tid att diskutera de frågor man annars inte hinner diskutera. Jag vet att det den här hösten, tack vare att partikongressen ligger där den ligger nästa år, så är det också fler partidistrikt och arbetarkommuner runt om i landet som har följt, som följer ert exempel, som gör precis som ni. Som planerar in fler aktiviteter för att ha tid att diskutera politik och det långsiktiga arbetet. Och det tycker jag är väldigt hedervärt. Jag hade egentligen tänkt att under mina 20 minuter prata om, vi får se om det blir 20 minuter, men jag hade tänkt att prata om egentligen fyra uppdrag som jag upplevde att jag tillsammans med Elinor Eriksson, som är förbundssekreterare för SSU, fick med sig ut av SSU-kongressen som var förra året. Och det är framförallt fyra politiska uppdrag som jag hade tänkt att beröra. Men det är uppdrag som är viktiga för SSU i vårt arbete med att påverka samhällsutvecklingen. Men jag nämner de här också naturligtvis därför att jag tycker att de är viktiga för det socialdemokratiska partiet. Och jag hoppas att partiet också ser SSUs fyra uppdrag som sina fyra uppdrag. Det första uppdraget som vi fick med oss ifrån SSU-kongressen, det var att återupprätta socialdemokratin som en frihetsrörelse. Jag menar, för oss är det nog självklart att socialdemokratin är en frihetsrörelse och har varit det under hela sin historia. Att vi är den rörelse i samhället som inte bara pratar om de formella fri- och rättigheterna, utan också pratar om hur vi i verkligheten ska se till så att människor på allvar kan känna sig fria, kan ta de möjligheter som samhället ger dem och på allvar ta plats i gemenskapen. Ändå så är det så att om vi frågar människor på gatan, inte bara i Stockholm, inte bara i Göteborg, utan också här utanför, vilken politisk rörelse eller vilken politisk ideologi som just de förknippar med frihetsbegreppet, så skulle jag tro att de flesta svarar Moderaterna, eller åtminstone liberalismen. Det är med höger som man idag förknippar frihetsbegreppet. Och det har man också gjort de senaste 20 åren. Det är för att man har lyckats ifrån höger med att ta frihetsbegreppet ifrån socialdemokratin och vänstern och omformat det till att handla om en valfrihet på en marknad. Och när man har gjort det, när man har tagit frihetsbegreppet, lyckats omdefiniera det på det här sättet, lyckats satt det i människors medvetande, så har man med det som bas också kunnat accelerera
i viljan att förändra samhället och förmågan att förändra samhället från höger. Jag vet inte om ni har tänkt på det, men bara under de senaste 6 åren som högern har haft makten i det här landet så har man kunnat vrida samhällsdebatten väldigt långt åt höger. Vi har fått en värdeförskjutning där det idag inte anses konstigt att 600 000 människor har privata sjukförsäkringar och får gå före i kö. Det är idag inte anses orimligt att vi har en massarbetslöshet på 8%. Det är idag inte anses orimligt att en programledare i en svensk partiledardebatt kan ställa frågan hur mycket invandring får Sverige. Det här är en del i värdeförskjutningen i samhället och jag vill påstå att det började med högerns stöld av frihetsbegreppet. Och därför måste återtagandet utav frihetsbegreppet, omdefinitionen, redefinitionen utav frihetsbegreppet vara den unga socialdemokratins största uppgift. Denna ideologiska uppgift, det här första uppdraget som vi har fått med oss, tar vi på mycket stort allvar. Vi jobbar dels med det när vi nu håller på att ta fram ett nytt förslag till vårt eget principprogram i SSU. Vi jobbar med det när vi försöker påverka partiets programarbete. Man håller på att ta fram ett nytt partiprogram inför kongressen nästa år. Men vi gör det också i vår kommunikation. När vi möter unga människor runt om i landet så pratar vi om frihetsbegreppet. Vi pratar om frihet. Vi pratar om vad frihet borde vara för någonting. Jag tror att det är precis så här som socialdemokratin måste på bred front börja använda sig utav vårt frihetsbegrepp. Det frihetsbegreppet som säger att det räcker inte med att vi har en lagstadgad rätt att få utbildning. Om vi inte har studiemedel eller en skola som är anpassad för alla elever så kommer det ändå inte att räcka. Det är frihetsbegreppet som säger att även om det står var och en fritt att så att säga träffa sin kärlek eller gifta sig med den man vill så har vi inte nått dit än om inte den friheten på allvar också gäller alla. Och jag talar naturligtvis om alla de som betecknar sig själva som HBT-personer, om alla de som länge har kämpat för den fri- och rättigheten och som idag äntligen börjar se att kampen har gett resultat. Om inte, och jag pratar också om det frihetsbegreppet som säger att om inte människor har rätt till hälsa, rätt till bostad, om inte samhället kan stå där som en garant för alla de rättigheter som vi så länge har tagit för självklart men som nu är hotade. Om inte samhället står för den garanten, ja då är friheten ingenting värd. Då är det som står på pappret ingenting värd. Då spelar det ingen roll vilka lagar och regler har om människor inte ändå på allvar känner sig fria. Med frihetsbegreppet som bas så angriper vi sedan tar vi oss an uppgiften att lösa de andra 3 uppdragen som vi fick med oss ifrån SSU-kongressen. Och de här 3 uppdragen, eller de här 3 politiska områdena kanske man kan säga, handlar i grund och botten om att göra SSU och socialdemokratin relevant för unga människor. Och för att ni ska förstå varför det är så viktigt för oss och varför vi lägger ner så mycket tid och kraft och att diskutera vad det innebär att vara relevant och vad vi måste göra för att bli relevanta, för att vara relevanta. Då ska jag ge en liten återblick över hur det har sett ut för SSUs del men också socialdemokratin under de senaste åren. Ifrån SSUs sida så har det funnits en stark frustration över att vi under ganska lång tid har tvingats diskutera allting annat än de problem som vi upplever att människor har i sin vardag. Vi har ägnat alldeles för mycket tid åt att diskutera interna angelägenheter, både inom SSU men framförallt inom socialdemokratin.
Men när det, idag är det, när det går hyfsat bra för socialdemokratin, när vi kan liksom skönja en morgondag och gå den till mötes ganska optimistiska, så är det ju lätt att glömma den turbulens som vi egentligen trädde in i redan efter valet 2010. Och efter valet 2010, med diskussionen om ska vi ha en extra partikongress? Ska partistyrelsen sitta kvar? Vem ska ta över efter Mona Sahlin? Har Socialdemokraterna relevans längre? Så söks ju också SSU in i den här diskussionen, den här debatten. Och det var egentligen det vi fick diskutera under mer än ett år tid. Interna angelägenheter som naturligtvis betyder mycket för socialdemokratin, men inte lika mycket för människor ute i samhället. Jag skulle vilja beteckna det året som vi ägnade, eller det ett och ett halvt året som SSU har tvingats ägna åt socialdemokratins interna bekymmer, som ett förlorat år. Och det är också därför som vårt uppdrag från SSU-kongressen var så tydligt. Gör SSU relevant, gör SSU politiskt relevant igen. Det är för att det är först då som vi kan åstadkomma det som är vårt huvuduppdrag, nämligen att åstadkomma verklig samhällsförändring. Och då utifrån den formuleringen, eller den målsättningen, att återigen bli relevanta, så har vi valt att fokusera på tre områden ifrån SSU:s sida. Tre politiska områden som är avgörande för om unga människor i det här landet ska uppnå det som vi betecknar som verklig frihet. Och det är tre områden som jag tror att om ni har varit SSU-are någon gång själva i tiden, så känner ni förmodligen igen dem. Det är för att de har varit aktuella förr. De kommer vara aktuella om 20 år och de är definitivt aktuella nu. Men just för att de har varit aktuella under så lång tid, just eftersom de är så viktiga, så måste också den unga socialdemokratin ta de här frågorna på allvar, ta dem till sig och finna de politiska lösningarna. Och jag talar naturligtvis om i första hand ungdomsarbetslösheten, om bostadsbristen och om skolan. Det är tre områden som präglar den unga generationens vardag. Tre områden som är avgörande för om den unga generationen, hur man ska se på samhället. Om man ska se med optimism på sin egen utveckling, på samhällsutvecklingen, eller om man ska gå framtiden till mötes och vara pessimistisk. Och tyvärr så har vi en situation idag där allt för många unga tvingas att se framtiden an, inte med tillförsikt utan med pessimism. Det beror ju naturligtvis på den höga ungdomsarbetslösheten, men det beror också på hur många unga som går ut skolan utan att ha fått de kunskaper man har rätt till. Som just för att skolan har misslyckats också tvingas misslyckas på arbetsmarknaden, på bostadsmarknaden. Det handlar om alla de som trots att de har ett jobb eller en utbildningsplats söker sig till storstäderna men inte kan ta sitt jobb eller sin utbildningsplats för att det inte finns bostäder. Det handlar om tre stora samhällsproblem som enligt min mening borde stå allra högst upp på dagordningen. Inte bara på de ungas dagordning utan på hela samhällets dagordning. För det här handlar om framtiden, om våra möjligheter att bygga ett bra samhälle, inte bara idag utan också imorgon. De här tre frågorna är vid sidan om uppdraget att återupprätta socialdemokratin som en frihetsrörelse våra tre viktigaste uppgifter just nu från SSU-sidan. Men för vår del så räcker det inte. Det räcker inte att vi är duktiga på att bara peka på de här problemen. Att vi är duktiga på att lyfta upp problemen på den politiska dagordningen. Jag menar, det kan andra nöja sig med. Det kan de borgerliga ungdomsförbunden nöja sig med. Det kan Ung Vänster nöja sig med. Det kan Grön Ungdom nöja sig med. De andra ungdomsförbunden kan vara nöjda om de lyckas sätta upp de politiska frågorna på dagordningen. Men som socialdemokrater, unga socialdemokrater, så kan vi inte vara nöjda med det. Det för vårt mål är inte bara att peka på samhällsproblemen och säga åt någon annan att lösa dem. Vi vill vara med och ta ansvar. Vi vill vara med och presentera de politiska lösningarna.
Vi vill bli tagna på allvar därför att vi har goda idéer som kan åstadkomma verklig samhällsförändring. Och det är målsättningen för SSU de närmaste åren. Och vi har tagit oss an den uppgiften. Vi började med ungdomsarbetslösheten därför att ungdomsarbetslösheten, att alla människor faktiskt har ett jobb, att också unga omfattas av full sysselsättning, det är utmaningen och nyckeln till att vi ska lösa många av de andra problem som drabbar unga människor idag. Och jag är väldigt glad och stolt över att vara här idag, samma dag som också Magdalena Andersson sen kommer att tala om den ekonomiska politiken. Det är för att då hoppas jag att hon nämner jobb- och utbildningskontraktet. För det är just ett exempel på det partnerskap som jag skulle vilja se mellan socialdemokratin och SSU. Där vi tillsammans sätter oss ner och diskuterar fram hur ska de politiska lösningarna se ut. Och jag är väldigt glad att kunna säga att SSU har bidragit till att socialdemokratin föreslagit ett jobb- och utbildningskontrakt som faktiskt har fasta på de problem som unga arbetslösa ofta brottas med, att man saknar utbildning, att man saknar arbetslivserfarenhet. Det löser vi med ett jobb- och utbildningskontrakt. Jag är glad att SSU ska kunna vara med och gjort skillnad. Utifrån ungdomsarbetslöshetsdiskussionen så har vi också börjat ta oss an de andra två stora frågorna, skolan och bostadspolitiken. Och jag ska prata lite mer om skolan än vad jag pratar om bostäder. Och det beror på att jag har ett specialintresse i skolan. Jag har sysslat väldigt mycket med det. Men det beror också på att skolan är ett specialintresse för SSU-are. Om vi tittar på de som är medlemmar i SSU, eller de som vi skulle vilja bli medlemmar i SSU, eller bara alla de som vi möter när vi är ute på skolor, när vi är ute i arbetslivet, när vi är ute och träffar arbetslösa, så har de en sak gemensamt. Och det är att de allra flesta, allra flesta, de går antingen inom form av utbildning eller de har nyss gjort det. Skolan är viktig. Skola och utbildning är viktigt för den unga generationen. Därför att det är där nyckeln till att ta alla möjligheter som samhället erbjuder finns. Och det där är ju ingen nyhet för oss som socialdemokrater. Vi har ju länge insett att det är med kunskap som vi ska erövra framtiden. Kunskap är makt, brukar det stå på våra banderoller. Och det är ju någonting som vi har tagit till oss. Ändå har vi idag en skola som misslyckas med nästan var fjärde elev. Om vi tittar på gymnasiet. Ändå har vi en situation där bristen på kunskap, bristen på utbildning är det stora hotet för väldigt många ungdomar. Och därför så tror jag att om vi på allvar ska kunna prata om framtiden, om vi på allvar ska kunna prata om frihet, så måste vi socialdemokrater också på allvar diskutera hur vill vi att framtidens skola ska se ut. Jag menar, vi kan skatta oss lyckliga. Jag vet inte om ni också har sett de opinionsundersökningar som har kommit som ett pärlband under året och som har visat hur förtroendet för partierna ser ut i olika politiska frågor. Och då kan vi se att Socialdemokraterna mäter ganska högt på skolområdet för första gången på länge och till och med högre än Folkpartiet i vissa mätningar. Det här är någonting som naturligtvis är väldigt positivt, men jag är lite rädd för att vi ska slå oss till ro med det och tro att vi på något sätt har lyckats komma fram med den bästa skolpolitiken. Jag skulle vilja säga att det som har hänt, det är att väljarna inte längre ser med misstro på oss och vår skolpolitik. Men jag skulle inte vilja säga att de är övertygade om att vi också har den bästa. Och för att vi ska kunna skapa den bästa skolpolitiken och på allvar ta oss an skolans problem och bekymmer, så måste vi kliva ur Jan Björklunds skugga, sluta diskutera på hans planhalva och faktiskt utifrån de problem vi ser i skolan forma vår egen politik. Jag är kritisk mot
att Socialdemokraterna allt för länge har utgått ifrån Jan Björklunds problembeskrivningar av skolan. För då har det också blivit väldigt, väldigt svårt att välja sig till hans lösningar på de problem som han själv har formulerat. Därför tror jag att det är livsviktigt att vi utgår från de problemen som vi ser när vi skapar vår skolpolitik. Och det finns en väldigt stor avgörande skillnad mellan socialdemokratins syn på skolan och Folkpartiet. Jan Björklund har mött varje problem i skolan med en ny regel, med en ny lagstiftning, med en ny omorganisation. Det är så han har mött problemen. Det kanske märks att han har sin bakgrund inom militären. Där är det regelboken som gäller framför andra saker. Men när man tittar på skolans problem så ser man att det inte är i första hand nya lagar och regler som lärare och elever efterfrågar. Det är inte i första hand frågan om skolan ska vara kommunal eller statlig som kommer att avgöra ifall elever går ut med godkända betyg eller inte. Utan det är någonting mycket mer fundamentalt men samtidigt mycket svårare som behöver göras. Och det är att genomföra en kulturförändring i svensk skola. Kulturförändring låter ju väldigt, väldigt flummigt. Och det är det ju också. Väldigt svårt att mäta. Men i grund och botten handlar det ju om hur ser lärarna på sig själva? Hur ser lärarna på sina elever? Hur ser eleverna på sina lärare? Och hur ser eleverna på varandra? Vad är det för skola vi tillsammans vill skapa? Vad är det för värderingar vi vill ska råda i skolan? Det är ett mycket, mycket mer kraftfullt framgångsrecept än nya lagar och regler. För lyckas man åstadkomma en kulturförändring, då går den av sig själv. Och då bärs den upp utav alla de som finns i skolan. Då behövs det inga skolinspektörer för att genomföra förändringar i skolan. För det bärs upp utav lärare och elever tillsammans. Ifrån SSU:s sida så har vi försökt att i tre punkter konkretisera vad den här kulturförändringen i skolan skulle kunna innebära, vad den skulle kunna utgå ifrån. Och vi börjar med lärarna. Många människor, många politiker ska jag säga, för att inte säga alla politiker, pratar idag om hur viktiga lärarna är för skolan. Forskningen pratar om hur viktiga lärarna är för skolan. Och jag tror till och med att om vi frågar eleverna i skolan så skulle också de säga att lärarna har en viss betydelse för deras kunskapsresultat. Men när vi tittar på den förda politiken, så ser vi att den egentligen hävdar och ger signalen om rena motsatsen. Det vill säga att lärarna är inte så viktiga. Eller rättare sagt, vi litar inte på lärarna. Tittar vi på den förda politiken, både från socialdemokratiska och borgerliga regeringar de senaste åren, så kan vi se, så får man ett entydigt besked. Vi litar inte på er. Därför inför vi fler centrala prov, fler tester, vi detaljreglerar ett arbete i mycket, mycket större utsträckning. Jag har, innan jag blev förbundsordförande för SSU, så var jag skolpolitiker i Västerås. Där gjorde vi en undersökning för att se hur mycket tid, vad ägnar en lärare sin tid åt. Och 40% utav en lärares tid ägnar undervisning, en del åt planering, men en väldigt, väldigt stor del av tiden ägnas åt helt andra saker. Mycket går åt till att rätta prov. Mycket går åt till att redan efter 2 veckor in på terminen ställa diagnos på sina elever om de kommer att nå proven. För att sedan i mitten av terminen följa upp det här, sen sätta betyg och sen ställa diagnos igen. Och det här är bara ett axplock av allt det administrativa system som lärarna får ägna sig åt. Och som sagt, vi har länge förespeglats i debatten, i skoldebatten, att alla de här testerna, att alla de här proven, att alla de här utvärderingarna skulle vara till för elever. För att vi ska få grepp om deras kunskapsresultat. För att de ska få en bättre skola. Men
Det är ju inte riktigt sant. Det är för att allt det här syftar ju i första hand till att kontrollera lärarna. Det är lärarna man vill kontrollera att de gör sitt jobb. Så det första steget i en kulturförändring, i en socialdemokratisk kulturförändring, det måste vara det enkla men samtidigt så svåra att säga: vi litar på er, lita på lärarna. Lita på lärarna, ta bort en del av det administrativa jobbet. Lita på att de med sina 5 års utbildning faktiskt har ett hum om hur man bedriver undervisning och hur man ser till att lyfta svaga elever till högpresterande. Lita på lärarna. Det måste vara det. För alla kulturförändringar börjar med ett tydligt ledarskap, och om de som faktiskt är ledare varje dag i skolan inte känner att man har politikens förtroende, hur sjutton ska de då kunna göra ett bra jobb? Så lita på lärarna. Den andra delen, den handlar om någonting så handfast som teknik. På många håll i landet så pågår det projekt för att införa ny teknik i undervisningen. Man ser ganska spännande resultat. Man ser helt andra förhållanden mellan lärare och elev. När läraren inte längre har monopol på den kunskapen som förmedlas i klassrummet, utan eleven också sitter med all världens kunskap inom räckhåll på sin dator eller iPad. Det är helt annat förhållande i skolan, helt annat förhållande i klassrummet och helt nya uppgifter både lärare och elever. Jag tror väldigt mycket på den här tekniken. Ibland blir man nästan religiös när man pratar så här, att jag tror på tekniken. Men det är inte riktigt så som jag vill säga, utan det är snarare så här att om vi tittar på alla andra arbetsplatser inom samhället, så ser vi hur den nya tekniken där är en självklarhet. Någonting som finns där för att underlätta för människor att kunna göra sitt jobb. Någonting som har effektiviserat, och många gånger någonting som har gjort att slitiga arbeten och monotona arbetsuppgifter som tagit mycket tid idag går fortare. Så att man kan ägna mer av sin tid åt det som faktiskt ger någonting, åt det som är kreativt, åt det som faktiskt är utvecklande, både för företag och för anställda. Men går vi in i många skolsalar så finns det inte någon teknik överhuvudtaget. Det ser ut till skillnad från att man kanske har fått luftkonditionering och lite bättre isolerade fönster och nya kakor, så ser det ut ungefär som för 150 år sedan när man klev in i en skolsal. En kateder, ett antal bänkar, en lärare. Men så jag menar, det är uppenbart, det borde vara uppenbart för var och en att vill man åstadkomma förändringar i skolan, vill man ha en skola som faktiskt lär för livet och inte bara för sig själv, så måste man också ha en skola som har tillgång till alla de redskap som det övriga samhället har tillgång till, som eleverna kommer att använda sig av, möta varje dag när man går ut i arbetslivet. Så därför borde ett självklart socialdemokratiskt löfte inför valet 2014 vara: varje unge, varje lärare ska ha en egen dator. Det borde vara minimum i den svenska skolan, och det skulle bidra till en mer genomgripande kulturförändring. Den tredje konkretiseringen som vi har gjort av hur vi ska åstadkomma en kulturförändring, den handlar om eleverna. Den handlar om eleverna, därför det måste vara socialdemokratins skolpolitik, måste utgå från insikten om att lärarna är viktiga, tekniken är viktig, men utan eleverna så finns det ingen skola. Och vi har varit ganska duktiga på detta från socialdemokratins sida. Vi har varit ganska duktiga från SSUs sida också på att lyfta in elevperspektivet. På att faktiskt våga prata om värden som är mjuka. Som inte bara handlar om krav och ansvar, utan också vilka rättigheter eleverna har. Vilka möjligheter man faktiskt har att gå igenom skolan och tillägna sig kunskap. Men den kunskap, den diskussionen finns överhuvudtaget inte i skoldebatten idag. Det är väldigt länge sedan jag hörde ledande skolpolitiker fråga sig själva och fråga sina motståndare. Eller överhuvudtaget ställa frågan om hur mår egentligen våra elever i skolan? Hur mår eleverna i skolan? Jag vill hävda att de inte mår särskilt bra.
Jag vill hävda att väldigt, väldigt, väldigt många känner sig stressade och känner en press att prestera väldigt högt. Man kanske presterar väldigt högt, men man mår väldigt dåligt. Det är lika många som mår väldigt, väldigt dåligt för att man bär med sig en ryggsäck hemifrån som man inte bara kan hänga av sig i tamburen när man kliver in i skolan, utan som finns med under hela skoldagen med de problemen som man har i sin vardag utanför skolan. Vi har problem med mobbing i skolan, vilket ju i första hand är ett tecken på att ledarskapet inte alltid fungerar, vilket kanske hänger ihop med den första punkten jag presenterade. Och vi har problem med att många elever känner att man har bristande inflytande över sin egen situation. Vi har alltså ett problem med hur eleverna uppfattar sin skola, hur man uppfattar sig själv, hur man uppfattar varandra, hur man mår i skolan. Och vill vi på allvar förbättra svensk skola så måste utgångspunkten vara att en elev som mår bra kommer också att prestera bra. En elev som trivs i klassrummet kommer också vilja gå dit. En elev som känner inflytande över sin egen situation kommer också att ta ansvar för hela skolan, inte bara sig själv. Det måste vara den tredje insikten som en ny socialdemokratisk skolpolitik bygger på. En ny politik för en kulturförändring. Fyra uppgifter har vi tagit med oss ifrån SSU-kongressen. Återskapa socialdemokratin som en frihetsrörelse. Diskutera ungdomsarbetslösheten och presentera konkreta besked. Diskutera bostadsbristen, den hinner vi inte diskutera idag. Men diskutera bostadsbristen, också där komma med konkreta besked. Och skapa en röd tråd i skoldebatten. Lyft upp skolan som den viktigaste frågan på den politiska dagordningen. Och se till att socialdemokratin vågar diskutera skolfrågorna på sina egna premisser, inte utifrån Jan Björklunds verklighetsbeskrivning. Det är våra fyra uppdrag. Jag hoppas de också kan bli era uppdrag, att ni tar med dem i diskussionerna och att ni stöttar upp SSU på den socialdemokratiska partikongressen nästa år. Tack så mycket! Ett jättestort tack för att jag har fått möjligheten att komma till er här idag, träffa er, samtala med er. Jag har blivit ombedd att tala lite grann om våra prioriterade områden i LO. Jag ska försöka säga några ord också kring facklig-politisk samverkan. Mot förmodan, om jag skulle hinna, så tänkte jag prata lite om valet. Så långt brukar jag aldrig hinna, så att det är lika bra att säga mot förmodan. Men jag ska bli utfrågad sen också, så kanske det kommer frågor om det. Spännande. Normalt, det är ju i de allra flesta fall när man åker på en sån här ställe, då får man frågorna i förväg. Och så sitter man och så blir man utfrågad och så låtsas man fundera sådär. Det där var en knivfråga, och så jag har fem av fyra sidor med underlag med en från LO-borgen. Men den här gången är det verkligen så att jag ska bli utfrågad, så det ska bli jätteroligt och spännande. Kort berättat om mig själv, för att en del av er har träffat, men absolut inte allihopa. Som ni kanske hör, så är inte jag en genuin stockholmare, precis. Jag kommer från Luleå och Norrbotten. Jag är i princip har bott hela mitt liv. Sen 2 år tillbaka bor vi i Stockholm. Jag vill tacka er så hemskt mycket. Jag förstår att den här kylan och snöfallet när jag kom hit var ämnat för att jag skulle känna mig riktigt, riktigt hemma. Och välkommen, och det är verkligen. Så tack för det. Jag är utbildad elektriker i grunden. Efter grundskolan i Luleå. Började jobba på sjukhuset i Luleå som reparatör. Det fanns en arbetsmarknadspolitisk åtgärd då. Det var praktikplats. Det var ju inte lätt att få jobb då i början på 90-talet. Men jag kom in där. Sedermera fick jag en massa vikariatsanställningar. Någon månad här och ett par månader där. Tills jag började fundera hur länge ska jag gå på vikariat egentligen. Jag hade gått på det där ett par år. Och då kom jag ihåg att min mamma vid middagsbordet första dagen på mitt jobb sa att nu imorgon, nu gör du så här, nu går du in och skriver in i facket. För det är bra för dig. Och så var det jag själv sa, ja mamma, det gör jag. Och dagen efter gick jag skrev in mig i facket. Och då tänkte jag, facket, man kanske skulle ringa och fråga dem då. Ska det verkligen vara så här 2 år? Jag visste inte ens som jag vikarierade för.
Men jag ringde dit och de såg ju direkt att det här är någonting som inte är som det ska. Gick väldigt fort så fick jag en tillsvidareanställning. Väldigt glad för det. Det kanske är där någonstans som media, det var min första kontakt med facket. Kanske där någonstans jag tänkte någon gång kanske jag också skulle engagera mig. Jag är den som då inte är född in i rörelsen, om man uttrycker det så. Men fick jobb där, men sen flera utav er är politiker här inne, några kanske landstingspolitiker också. Då bestämde man att det var för många sjukhus i Norrbottens län. Och då var det så att ett utav sjukhusen, Luleå eller Boden, skulle läggas ner. Relationen med Luleå och Boden är ganska sval, om jag tycker med milt. I normala fall. Och det blev inte bättre utav att sa att ett av sjukhusen ska läggas ner. Men tänka er vilket liv det blev, vilken debatt i media. Vi var olika fackförbundet och strid för olika städer, Luleå eller Boden. Och man var ju tvungen att ta sig ur det här på något bra sätt. Och då kanske man löste det på ett sätt som vi kanske gör uppe i Norrbotten. Luleå ligger här, Boden ligger där, 3-4 mil emellan. Då la man sjukhuset precis mitt emellan så blir det lika jävligt för allihop. Och då kunde ju ingen säga att någon hade vunnit på det i varje fall. Men då när det slogs ihop så tänkte jag söka mig vidare. Så jag sökte mig vidare och jobbade främst då som maskinist åt Luleå kommun. Och det var där på en fikarast som vårt arbetsplatsombud skulle sluta. Och de skulle utse en ny. Och då blev det jag utan att jag hade någon som helst tanke på dem. Men de sa att Baudin, det där du klippt och skuren för, det där får du ta. Och på den vägen är det. Och nu står jag här som LOs vice ordförande. Så man ska passa sig för att fika för mycket på kommunen. Innan dess så var jag vice ordförande i kommunalen. Vi har ju en helt ny LO-ledning. Vi hade kongress sista helgen i maj. Vi håller på att titta på det där. Vi tror att det är första gången som det har hänt sedan LOs bildades faktiskt. I varje fall är det första gången i modern tid. Vi har frågat om de levande gamla stökarna och de säger det har aldrig hänt. Så att, mycket gott med det, gott och ont såklart, men mycket gott. Vi får verkligen en chans att pröva allting det vi gör och ställa frågor. Varför gör vi så här? Varför gör man inte så istället? Och så här, gjorde vi på kommunal, säger jag, och så säger Torbjörn, så gjorde vi på byggnad. Så jag tror det är jättebra, men jag tror att de som jobbar på det tycker att det är skitjobbiga och inte bara gör som vi alltid har gjort. Vi har ju nästan på vårt första möte så fastslog LOs nyvalda styrelse våra prioriterade områden för egentligen hela den här kongressperioden. Och jag tänkte nämna dem för er. Vårt första område, vårt största område och kanske det viktigaste området är kampen för full sysselsättning. Det har det såklart alltid varit, men vi är något självkritiskt. Vi kanske inte driver det på ett nog tydligt och nog strukturerat sätt. Full sysselsättning tänker ni, och så har vi ju massa arbetslöshet i Sverige och varslarna så som spön i backen. Och det är klart att det där fluktuerar, men vi ger aldrig upp kampen mot arbetslöshet. Och då finns det såklart väldigt, väldigt mycket att göra. Jag tycker det är ganska en tydlig signal på det här var när vi hade en debattartikel i Svenska Dagbladet, jag tror det var i förra veckan, som Carl Petter skrev under när han nu också pekade på alla områden och allt som måste göras så att det man faktiskt kan göra om man har en aktiv arbetsmarknadspolitik. Snabbt så hade arbetsmarknadsministern inne ett svar, Hillevi Engström, där hon sa, Carl Petter, vi gör redan allt. Så ett läge där vi har massarbetslöshet, ett läge där varslarna ökar hela tiden, då har vi en regering och arbetsmarknadsminister som säger vi har redan prövat allt. De är trötta, de är slutkörda, de har inga idéer och det är dags att byta ut dem nu. Så där kommer vi jobba stenhårt med. Vi har valt också att lyfta ut ungdomsarbetslösheten och göra ett eget arbete med det. Men inte bara det, vi kommer också titta på ungdomars situation totalt sett. Ni kommer ihåg varför mig, jag gick på vikariat, så nu rörde jag mig till facket och så fick jag tillsvidareanställning. Tack vare att lagstiftning och avtal möjliggjorde det för facket att kunna förändra för mig. Nu har vi en urholkad LAS som gör att man kan stapla visstidsanställningar på varandra.
under många, många år. Och ringer man facket nu, jag har varit 2 år som jag, ja, då är det fullt möjligt. Så därför säger vi ska jobba med ungdomsarbetslösheten. Vi ska också jobba med villkoren för ungdomar, för de kommer ut på korta påhugg, några timmar här och där. Och vad vill väldigt, väldigt många göra? Jo, frigöra sig, flytta hemifrån, bilda ett eget liv. Om de skulle få ett jobb att göra det, vilka bostäder ska de då flytta till? Så vi kommer ta ett samlat grepp och försöka lyfta ungdomars situation totalt sett i samhället. Det finns en tom spelplan där och den tänker vi i LO ta. Och det arbetet kommer jag ta på mig att leda också. För att skapa nya jobb krävs en aktiv näringspolitik också. Och då är jag jätteglad att kongressen och LO också har beslutat att nu ska vi driva näringspolitik på ett tydligare sätt. Förut var det någonting som egentligen sa att det var på respektive förbund göra. Byggnads som fick driva bostadsfrågorna, kommunal och driva välfärdsfrågorna, IF Metall, industrins utveckling. Nu tar vi ett samlat grepp i LO och kommer driva näringspolitik på ett tydligare sätt, och det tycker jag är väldigt, väldigt bra. Det tredje området, högst aktuellt idag, det är samordningen. Att vi måste hålla ihop våra förbund kring speciellt avtalsrörelsen. Och det är ju väldigt glädjande nu att säga att i onsdags, tror jag var i veckan, hade vi ett redskap där vi kunde slå fast att alla 14 LO-förbunden står nu bak i våra gemensamma krav inför avtalsrörelsen. Vilket kommer att vara oerhört viktigt för att kunna fortsätta satsa på jämställda löner. Och också fortsätta att minska på skillnaden mellan de som tjänar mer och de som tjänar mindre. Och det är ett viktigt, viktigt steg. Men det handlar också om att förbättra villkoren för våra medlemmar på arbetsplatsen via avtal och lagstiftningar. Så att hålla ihop förbunden, driva en aktiva förslag för bättre arbetsvillkor. Det kommer vara ett av våra primära mål under hela kongressperioden. Det fjärde området, det handlar om vår välfärd. Det handlar mycket om vår arbetslöshetsförsäkring. Hög arbetslöshet, fler kommer att bli arbetslösa. Nu är det inte längre var tionde som får 80% av sin ersättning. Den senaste siffran jag hörde, det var 7%. Alltså bara 7 av 100 arbetslösa som får 80% i ersättning av arbetslöshetsförsäkringen. Det är bara var tredje som överhuvudtaget får någonting från arbetslöshetsförsäkringen. Och det är över 10 år sedan nu som taket höjde i arbetslöshetsförsäkringen. Från en av världens kanske bästa försäkringar har det nu blivit en av Europas allra sämsta försäkringar. En fullständig skandal. Det kommer vi driva stenhårt. Vi kommer också driva sjukförsäkringen på flera olika sätt. Vi jobbar nu med den välfärdspolitiska utredningen som jag leder. Med att ta fram ett nytt förslag om sjukförsäkring värd namnet. Jag råkar gå förbi fikabordet i LO-borgen här i veckan. Vad heter han? Kristensson. Ministern som ansvarar för sjukförsäkringen var ju blåsvärd här med att trixa med siffror. Och då var det en diskussion så där, ja, får se om han får avgå nu också. För det var inte så länge sedan som Husmark Persson fick avgå på grund av hennes arbete just med sjukförsäkringen. Och då kunde jag inte låta bli att bara inflika det. Ja, men tänk om någon kunde väcka frågan, kanske i media till exempel, att det kanske är sjukförsäkringen det är fel på, inte ministerna. Att frågan riktas där hemma, den som ansvaret, statsminister Fredrik Reinfeldt, för att vi har en sjukförsäkring som har krackelerat. Vi ska ta fram ett nytt förslag på en bra sjukförsäkring. Och när Socialdemokraterna vinner valet 2014, då hoppas vi att det kan bli verklighet. Och det är lika bra att säga något mer om vår välfärdspolitiska utredning, för jag klarar mig aldrig undan det. Det är fler saker som vi tittar på i den. I december ska vi vara färdiga med sjukförsäkringen, ett nytt förslag. Vi ska också ta fram ett nytt förslag på arbetsskadeförsäkringen, en fruktansvärt ojämställd försäkring. 97% av de kvinnor som jobbar i offentlig sektor och ansöker om fått arbetsskadan godkänd, de får avslag med motiveringen. Det är ofta Snacke och Axlar ni känner till. Motiveringen är
Det där kunde lika gärna skett i hemmet. Men när jag pratade med Torbjörn, vår avtalssekreterare, han säger att alla murare, säger han, de får en kanske handledsklick, kallar han för. Det är ju någonting, va? Man får ju handleden. Aldrig någon fråga. Man ansöker om man får en godkänd direkt. Så vi kommer att göra mer jämställd och vi ska totalt sett också självklart göra det bättre för alla. Också det ska färdigt i december. Och nästa år så kommer vi titta på, vi har hela nästa år rakt på oss med de andra områdena. Då ska vi titta på också välfärdstjänsterna. Vad betyder det utifrån ett klassperspektiv? Att vi har en välfärd som håller hög kvalitet och skattefinansierad. Det är det viktigaste för oss. Så vad betyder det från ett klassperspektiv men också ett jämställdhetsperspektiv? Men sen fick vi också utifrån det ett uppdrag av LO:s styrelse. Och det var att i december månad komma med ett förslag på hur vi kan hantera frågan kring vinster i välfärden. Och där vet ni också att vi fick med oss ett kongressbeslut från LO-kongressen som också sa att det ska vara en non-profit-princip som är gällande. Och jag leder det arbetet tillsammans med 6 av de största förbunden har fått utse en person var. Jag menar att en non-profit-princip, det ger också ett tolkningsutrymme. För mig är det inte ett vinstförbud. För mig handlar det också om att pengarna ska gå till vården för de sjuka, till äldreomsorgen för de gamla och till skolan och förskolan för unga och barnen inte ges ut i vinster och i värsta fall hamna i skatteparadis. Så vi tittar på, självklart säger vi måste gå med vinst. Men vi säger också att vi måste titta på hur mycket ska man kunna dela ut i vinst. Och nu har Socialdemokraterna i går tagit ett beslut på hur de ser på det. Där man via striktare regleringar och lagstiftningar kan få mer ordning och reda i branschen. Det välkomnar vi. Det är ett jättekliv man har gjort från det man tyckte innan. Som egentligen grundar sig på kongressbeslutet från 2009. Och det är vi väldigt nöjd att de har tagit det beslutet. Men det innebär ju inte att vi nu lägger ner vår utredning. Vi fortsätter ju självklart precis som tidigare att ta fram hur ska då LOs förslag se ut på den frågan. Och om vi hamnar, hur lika vi hamnar, hur långt ifrån vi hamnar, ja det återstår att se. Men det är mycket, mycket möjligt att vi inte kommer att hamna på ett samma förslag. Eller det tror jag inte heller. Så därmed fortsätter vi med. Det femte, jag tror redan min tid har gått, va? Men det femte området är organisering. Vi kommer aldrig ge upp det. Alltså blir fler medlemmar i de respektive LO-förbunden. Och egentligen ser vi slarven med det. Vi pratar om att blir fler medlemmar. Det är ju bra utifrån två skäl som jag ser det. Det första är ju bra ur tyngden. Det är klart att det ger lite makt när jag står här inne och säger att jag representerar ändå 1,5 miljon löntagare i Sverige. Det är självklart bra. Det andra som är bra är att fler medlemmar får bli mer resurser. Mer medlemsintäkter så att vi kan fortsätta vara bra fackföreningar och jobba för våra medlemmar på ett bra och effektivt sätt. Men det viktigaste varför vi måste organisera oss och bli fler medlemmar, det är ju hela den svenska modellen. Och det vet ni, den är så unik. Det bygger på en hel frivillighet. Den bygger på att man själv ska välja att gå med i en fackförening. Det bygger på att arbetsgivarna själva ska gå med i en arbetsgivarorganisation. Att vi tillsammans träffas, vi tecknar kollektivavtal och vi bär upp den svenska modellen. Och då blir jag orolig, för på många områden ser det bra ut. Vi är fortfarande ett av världens starkaste fackföreningar. På många områden har vi hög organisationsgrad, men på väldigt, väldigt många områden så är den alldeles för låg. Och då är jag rätt för att fler och fler röster höjs som säger att när jag går in i förhandlingsrummet och säger att jag kommer Tobias, här företräder jag arbetstagarna på den här arbetsplatsen. Säger arbetsgivaren, vad då företräder? Mer än hälften har ju valt att stå utanför din fackförening. Vi kan ju inte förhandla med dig. Och då kommer rösterna höjas om att vi ska få lagstiftningar om lägsta löner. Och det här måste vi ta på allvar. Och 3 skäl finns det. Och 2 stycken ska vi anklaga för detta. Det är regeringen som höjde avgifterna till A-kassan. Över 500 000 lämnade arbetslöshetsförsäkringen. Det är klart att det är en bidragande orsak. Det är klart att det är en bidragande orsak att arbetsmarknaden förändrar. Mer tjänstemän för vår del. Mer visstidsanställningar som gör det svårare att rekrytera. Det är klart att vi ska vara missbelåtna med det. Men det tredje beror ju faktiskt på oss själva. Och det får vi aldrig glömma. Vi har ett jobb att göra.
Vi måste ju anpassa oss efter den tid vi lever i och efter den tid som de som arbetar lever i. Och tyvärr är det inte så, som jag berättade tidigare, att om jag skulle testa samma taktik som min mamma gjorde när mina barn började jobba och säga att nu går ni med i facket, då skulle vi inte säga ja pappa, då skulle säga varför då. Och då gäller det att jag har bra svar. Jo, därför att facket finns till för dig och vi förhandlar kollektivavtalen eller vilken väg vi då väljer att prata om det här. Och det måste vi bli betydligt bättre på, och det är en övningsfråga både för facken men hela vår svenska modell. Har jag någon tid kvar eller hur är det? Ska jag fråga nu? Då kan du fråga mig om facklig politisk samverkan sen då. Ja, okej. Okay. Så det här var våra fem områden. Jag hann verkligen facklig politisk samverkan eller valet nu. Så att, men du ska bli utfrågad, får vi se. Jag kan bara säga, hur ska man uppnå allt det här, frågar ni. Det låter ju som att skulle vi fixa det här skulle vi få ett Sverige, och det vill jag ha, ett riktigt bra land att leva och jobba i. Ja, det handlar ju om att synas och höras mer. Synas mer i samhällsdebatten, opinionsbildning är viktigt för oss. Påverka alla politiker som sitter på den beslutande makten. Inte enbart socialdemokratin. Men vi måste påverka Fredrik Borg, Anders... Fredrik Borg? Fredrik Reinfeldt och Anders Borg. Det säger jag inte. Lite olika frisyrer bara. Vi måste påverka de som sitter, och det kommer vi att göra, vi kommer att försöka, vi vet att det är svårt. Men det andra benet som vi gör, det är ju via vår facklig-politiska samverkan. Det är det som har byggt Sverige starkt, det är det som har en framgångshistoria både för socialdemokratin och för fackföreningsrörelsen och för LO. Och där har jag lite tankar och idéer om att jag tror vi måste utveckla det för att kunna fortsätta vara lika starka som vi har varit. Nu är jag tyst.